still hear your voice when you sleep next to me. Alltså jag får säga att just nu känner jag mig inte så himla snygg. Jag har ju hockeyfrilla. Eller varför är det inget hår här fram? Nu har vi fått väl leverans av vårt nya marmorbord. Jag är så jävla pigg. Är du? Ja. Klockan är bara 8. Klockan är inte ens 8. Nej, jag är tvungen att kliva upp tidigt. Eller tidigt i stället, min värld är normalt. För att idag kommer äntligen vårt marmorbord. Alltså jag ser verkligen inte bra ut idag. Yeah, så det ska vi sätta ihop sen. Men nu, time to redigera. Kolla himmelen. Jag missade filmen när det var så fint. Så nu har det som fadat ut lite i den. Åh, herregud. Jag har bara hämtat ut ett mystiskt paket. Så jag har ingen aning om vad det kan vara. Det blir spännande. Oj, det är lite svårt att filma. Då håller det i så mycket. Vi hörs i hemmet. Hela orten har tabanja. Let's open this. Vad är det? Kan det vara en Chanel? Surprise, motherfucker! Oj! Lipsyl för alla tillfällen. Vill hjälpa mig att hålla läppen mjuk. Och gud, det passar verkligen mig. Pink original i handväskan, sensor till på nattduksbordet, extreme till skidresan. Åh, oh, wow, men nu har jag gjort, åh nej. Åh, alltså det har blivit lite kaos här i frakten. De ska som hänga upp så här snyggt, så här. Och så bara, ja, men där ska man i badet. Cool! Åh, det här faller mitt öga på direkt. Oj. Sea salt and caramel. Det här extreme, det behöver jag. För jag har verkligen inte en bra läpp. Passion fruit och choklad. Choklad! Tack, Lipsyl! Verkligen kul surprise här på fredagsmorgonen. Jag busade mig igår så det ser lite konstigt ut. Men nu har jag redigerat min ögonbryns tutorial video. Och det var ju första gången jag såg som hur det blev med lamporna. Jag måste säga bara, alltså så sjukt mycket förbättring. Kolla! Så här såg det ut när jag hade tagit en sminklampa. Då var det där senare sen. Oj, kolla, upprörd. Hur ska det här gå med det här jävla ljuset? Tänkte jag där. Och sen här. Kolla förbättringen. Ser ut som en annan människa. För fan, kan vara lockarna också. Men eller hur? Before. After. Before. After. Nice. Och nu är klockan 11:30 så det är lunchtid och sen ska jag sminka mig. För idag ska jag och Fanfan köpa julklapp. Så vi ska på stan en stund. Så det är liksom planen just nu. För nu är jag typ nästan klar att registrera. Jag får göra klart den helt och hållet senare, tänker jag. Men nu är det lunch dags. Hallå älsklingen, ska du ligga så där? Mamma tycker du är söt. Ja, mamma älskar dig. Hey ho, let's go, höll jag på att säga. Nu har jag makeat mig. Jag måste ta bort. Och satt på mig peruken. Men nu ska jag fan in till stadsdelen. Som man säger här. Nej, jag skojar bara. Nu ska vi på stan och hitta någon julklapp som är kvar att köpa. Så det är som planen. Men först, min dagliga intag av Beauty Boost. Inte, om ni såg min förra vlogg, då berättade jag hela harangen. Men det här ska man alltså bli snygg av. Och det var jättemånga av er som bara, ja, MSM. Det är ju en självklarhet, alltså det är så här skönhetsmineralsgrejs. Så nu ska jag spraya utav bara fanken. Och jag kan lägga in samma länk här nere om ni är intresserade av att läsa mer eller behandla. Tada! Den fula ankungen som blev fin! Yippie! Nu måste jag skynda mig, fan jag skrev för ganska länge sedan. Jag är färdig, så hurry hurry! Kolla himlen nu, like unicorn heaven. Men nu tror jag fan att jag väntar ganska länge på mig. Stackars jävel. Jag är bara så jävla glad idag. Det känns som att jag är lycklig. Skitbra humör, jag vet inte varför. Fast jag glömde BH så man tänker att jag borde bli lite orolig. Ser någon min tisse hängandes? Men nej, jag känner mig totalt positiv. Oj, crowded. Crowded in city today. Sådär ja. Julklappsjakten, oj vad skuggigt. Jag står som mitt i en barrskog. Eller det är några träd här. Just det, ja. Julklappsjakten är avklarad. Och det gick bra.
Väldigt smärtsamt. Nej, jag menar smärtfritt skulle jag säga. Theo, kom hit. Kom hit. Men det var jävligt mycket folk på stan, så jag pallade aldrig ens ta upp kameran. Sorry for that. Men nu är jag i alla fall ute med Theo i mörkret. Och det är inte så kallt, det är typ bara en minus. Det känns, summer loving happens so fast. Och jag har tagit med hans bästa leksak, storbollen. Men jag har inte visat den. Den här var gången var jag smart. Jag bara, jag hänger i en påse. För annars kan man typ inte ens gå med den. Då kollar han bara på bollen. Så snart ska jag ta fram bollen. Och då jävlar kommer han att bli så glad. Han vet, jag har ingen aning vad som väntar honom. Just det, jag är nyfiken. Kom, vi ska gå här. Åh, hoppar du i djupsnön. Du är bra på det. Oj, oj. Jag undrar vart man kan hålla till då. Man inte vill bli överkörd. Ser ni honom? Kolla Theo! Det är storbollen! Ja! Joho! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Nej, inte ner dit! Theo, kom här! Kom hit! Men helvete! Helvetes helvete, där vågar inte jag gå. Fuck! De är fastna ute på sjön! Helvete, nu kommer jag dö. Vad står det? Pokern. Pok. Poken. Ja, pok på er själva. Men Theo! Alltså det känns som det är livsfarligt att vara här. Åh! Helvete! Om jag dör nu så måste ju någon gång. Nej! Oh. Theo, din lilla rackare. Jag var livrädd. Ja, tack din då! Inte ner hit. Helvete. Kom här Theo! Och kolla här då. Hör ni musiken? Det här är Winter Wonderland. Ankdammen har förvandlats till Winter Wonderland. Och här kan man då fara och åka skridskor. Theo, ska du åka några skridskor? Kan man gå här eller? Ja, den verkar stabil. Jag är typ livrädd för is. Tänk att, alltså det måste vara det värsta bra under isen. Så Theo gillar inte heller. Tyvärr. Vi drar. Vi har inga skridskor med oss. Jaha, du vill ha din boll. Oj, bra kast. Det är sjukarnas kul. Kan du läsa vad de ska göra? Ja, nummer ett. Det är fyra stycken. Du ska väl ha matematik. Och vad ska de alltså? Skruva fast benen på tillhörande objekt. Står det? Ja. Äkta marmor står det ju här. Ser ut som krossade kristaller och härstammar från vattenådror i stenen där kalk från vattnet har stelnat. Man ska komma ihåg att det är en natursten. Ingen sten är en andra. Det är en del av skärmen med naturmaterial som marmor. Några viktiga grejer för att den ska hålla sig fin. Använd inte sura rengöringsmedel. Rengör skivan med såpa, fettet hjälper till att stänga stenens porer. Använd underlägg till alla glas och porslin för att undvika frätskador. Theo, ditt paket, du har varit skitfult. Ja. Ta i då. Vad gjorde du med? Men gud, fattar du den här att det var min skinn var i? Skrattar du? Vad
Och sen gör man som med bilar, man korsdrar. Jag känner speciellt dåligt. Det är ju... Sandra pruttade dig. Nej! Det kändes som det. Du borde ha gått verkstads. Nu börjar det hända grejer, men nu ska vi ha en skiva på. Nej. Där. Va, var ska ni? Men sluta! Va, alltså jag kommer inte ens ihåg att jag bär upp den idag. Nej, men du var väldigt trött just då. Det var ju verkligen bra att du fixar den då. Tog jag själv? Ja. Ska vi hälla på de här stödkuddarna? Ja. Här någonstans kanske du kan hålla. Ja. Jag har inget grepp. Varför får jag inte hålla här ute? Ja, gör det då. Men... ja, okej. Okay. Lägg ner den va? Vi lägger ner den. Ja, den ligger. Och sen kan man ta ju underifrån. Smart. Men den blir väldigt tungt. Okej. Nice! Kolla! Hur bra kommer inte här bli när vi har nya som fan, älskar. Ja. Och jag vet inte om det syns, men det, när det är så här äkta marmor, det är som kristall. Jag kanske får visa det bättre i dagsljus. Och det kommer alltså från thesofastore.se. Och jag kan länka om ni är intresserade. Nu väntar vi bara på nya som fan. Men Theo, sluta sitta på pappas knä eller ting. Ska Theo få vara på bordet? Ja, vi kan ju prova. Nej, just det. Det är väldigt ömt här i början. Vi måste se på olja. Han får inte vara på bordet med sina äckliga naglar. Oj, nu hör han, hör den. Jag skojar bara, förlåt. Nu har hon tagit något. Jag tror du. Vi har varit helt slut av att vara på bordet, så vill jag bara som haft en cozy myskväll. Men alltså klockan har gått så snabbt, klockan är redan 11:30, nej vad var den, 11:45, så vi ska verkligen gå och lägga oss. Nej, nu startar kvällen. Men Isak, vi har så olika rutiner du och jag, vi återkommer imorgon. Alltså, men det känns så skönt att bara känna i sitt eget hår som bara ens är liksom. Alltså gå som att man är så bra, ser ni det, verkligen det bästa. Och jag har precis spelat hem Super Mario. Sen upptäckte jag att man måste betala om man ska spela mer än 4 avsnitt. Det glömde jag säga det, Isak. Ja, jag är inte. Nej. Gav en lite för lite för att man ska eller slösa pengar. Mm. Pokémon var det ju ändå att man kunde spela det ändå. Även om man inte köpte något. Men sen ville man köpa. Här så bara nej. Man kunde spela i 10 minuter som bara nej, man måste köpa. Man bara lolli. Men som sagt, nu är det good night, sleep tight, I love you, good night, good night. Jag tänkte hälsa er god natt med en snus. Natt. Hej hörni, idag är det lördag. Och igår, alltså jag kände bara att det var så jävla lol. Att först jag bara, jag är så glad idag. Men sen var jag skitsur och typ ledsen och typ deprimerad senare på eftermiddagen. Alltså så är det. Alltså man kan ju, gud. Nej men, jag känner att man kan typ inte vara glad en hel dag. Det ska vara så jävligt. Och sen, alltså min eyebrow tutorial. Nu har jag hållit på att redigera den så skitlänge. Alltså alldeles för länge. Och det är inte, alltså det är ingen så här bara, wow. Extreme explanation redigering. Det är helt vanligt att redigera. Jag vet inte vad det som tar så lång tid. Men det var typ så här för jag skulle visa bilder från mina gamla ögonbryn genom tiderna. Och så när jag började kolla på gamla bilder, alltså då spårar det djur. Då grinade jag. Alltså. Jag saknar bara att när jag kan inte ens prata om det så illa är det. Men alltså när vi som flyttade från huset, alltså det var som bara, nu far vi. Det är som att man lämnade ett öppet jävla sår och sen så här vill man aldrig prata om det. Det är så här någonting man kanske ska gå i terapi för. Nej men typ alltså. Oj, bra start på den här morgonen. Det här vet ni vad. Okej. Okay. Måste prata kanske lite tyst. Det här är då dagens fråga till er som har en kille. Skulle ni bli arga om ni vaknade klockan 8 och bara, var fan är han? Kollar runt i sängen, helt tomt. Man bara, va?
en morgonpigg. Jag bara, nej men det kan inte hända. Utan då går man och kollar då, och då sitter han och spelar poker vid datorn. Och suttit där sedan man lämnade den 12:00 på natten. Skulle ni bli arga då? Det är då dagens fråga. Vadå? Hur blir du arg? Vad fan tror du? Du måste gå och lägga dig, du måste sova. Annars kommer det inte bli en kul dag. Jag vet inte om jag bestämt, det ska vara kul idag. Tänk bara kul människor, alla ögonen hänger såhär. Vadå? Jag bara, Isak, nu går du och lägger dig. Det tog en ganska lång tid, men till slut lyckades jag natta han. Tog mig att ta av han kläderna och bädda ner han. Säger jag, nu då äntligen ligger han där och sov. Jag känns som en småbarnsmamma. Tror ni jag blir en bra mamma? Alltså, nu går du jävlar och lägger dig. Fan ska du sitta vid datorn den här jävla tiden? Okej, jag kanske kommer att vara arg mamma. Nu jävlar är det nog. Kom stänga av internet. Åh, det var det värsta när man var liten. Jag drar ur internet. Åh, fy fan. Ja, men nu i alla fall börjar det lida sig mot sitt slut på min redigering. Och jag kan inte sluta känna på mitt hår. Det är så lent. Det är ju en inpackning. Det var sjukt lent. Ja, och när jag redigerar klart det här ska jag hoppa i duschen. Så jag vet inte vad vi ska göra. Men det är sol i alla fall. Solen skiner på oss barn. Nej, just det, jag är vuxen. Alltså jag glömmer alltid bort att jag är vuxen. Alltså man tänker bara, alltså i min hjärna är jag barn. Jag är inte en vuxen kvinna. Men nu ska mitt slinkhår här fortsätta med eyebrow tutorial. Hoppas ni går och gillar den, annars har jag typ det så här hur länge som helst att hitta gamla bilder för egentligen. Typ för att jag själv tyckte det var kul. Och se gamla bilder. Fast sen börjar jag ju grina så kanske det var kul. Nu babblar jag, nu ska jag jobba på. Nu är vi i alla fall äntligen på väg. Och snart... Vi sa jag ju! Alltså Isak, jag kan inte skrika i terapus. Hur många gånger ska jag säga det? För att du tror att jag sa jag. Ska jag fram för att vi tror att du vänger här? Ja. Outfit tutorial. Det finns inget som heter så. Man ser bara halva med det. Ja, men jag brukar inte få ner den här. Nu ser man hela. Nej, nu skickar jag där. Jag skulle säga att stan stänger typ... Ja, men... Åh, gud vad märkt det blev. Stan stänger snart, men vi hinner ju kanske köpa något. I alla fall toba för typ. Så mycket som du skit så. Alltså, Isak! Alltså du har verkligen vaknat på din djävuls sida. Detsamma. Tack för att jag var tvungen att vaka i natt. Inte så en jävla blund. Och varför var du tvungen att göra det? För att jag spelade ett spel. Ja, men, gav mig en inkom. Var det jag som tvingade? Nej, det var på eget initiativ. Ja, precis. Men det var nice. Jag har redan berättat för alla om ditt jävla påhitt. Ja, att jag spelade poker och vann... En viss summa pengar som jag inte kan nämna. Det var inte en hög summa, älskling. Nu ska vi prata om viktiga grejer. Till exempel att vi ska på stan. Ja, det är så viktigt. Köpa julklappar. Yippee-kay, motherfuckers! Jag har ingen mascara kommer jag på. Nej, inte jag heller. Eller de är on fleek. Du är ju bara på underfransarna. Men vad ska man claima då? Det är det. Jag vet inte, alltså... Men vi får väl... Ja, alltså det är svårt för mig också här att tänka. Jo, exakt. Let's do this. Catwalk. Alltså, ljuset här inne suger. Men det finns inga uttag, utan det är bara en sån här konstig lampgrej. För det här egentligen ska vara ett förråd. Ja. Men jag hoppas ni ser någorlunda. Jag har en ny kjol från Sara och den här, alltså, jag kommer ihåg förut när nitar verkligen var så jävla inne. And guess what? It's back. Och det var typ allt jag hade när jag gick i typ nian. Alltså jag älskar det. Så därför är jag bara så glad när jag såg den här. Alltså, jag älskar den här kjolen. Och den passar, alltså modellen passar så jävla bra till Overknees. Och sen har jag som, eftersom ändå nitar, ja men det är som lite så här hårt. Då bara, ja men då tar man som en sammets cute topp. Då blir det top-notch outfit. Och så en choker. Ja, nöjd med outfiten. Det är inte så ofta jag är det.
Men den här gillar jag. Det är väl kjolen som är totala favoriten. Nu är klockan faktiskt 9 typ. Och ja, Fanny har varit på någon julklappsspel med sin kille. Och nu ska hon komma hit. Och så ska även min gamla... Jag kan inte prata. Min gamla klasskompis Lisa komma. Och hon har ju ni sett i några vloggar. Och jag tror, alltså typ... Någon vlogg som heter bara Party med Lisa och killarna. Alltså den har typ mest visningar av alla mina videos. Jag sa, de måste ha trott på Lisa, Miss Lisibell. Men det var det inte. Så det ska bli sjukt kul. Så nu måste jag ska tända lite ljus och bara, ja men alltså göra partyvänligt. Oj. Isak och mamma var precis här men de får. Så nu är det bara jag och mitt soffbord. Alltså igår var jag ganska sur, så jag vet inte om man såg mitt excitement, men alltså jag älskar det så jävla mycket. Men jag är som rädd, jag vågar inte ställa något på det för man skulle som olja behandla det. Nu ska jag flytta datorn. Gud vad jobbigt att gå med skor inne. Ja, men nu ska jag helt enkelt göra lite cozy. Han bara, är det fest eller? Är det bara jag som är här på festen? Ja, som vanligt då. Ja, hoppas någon kommer snart. Ja, vet inte vad jag ska säga, men jag är själv här på festen. Tredje ljuset. Imorgon blir det fan fjärde alltså. Är ni med? Ja. Ja, nu blir jag för mycket. Alltså jag har varit på så jävla dåligt humör. Alltså, så här, alltså jag kan som inte bara, ja men, vad ska jag göra nu? Alltså när man är hemma och typ inte har några planer. Någon som känns samma. Och då blir jag typ så här ledsen. Börjar grina. Alltså okej, det gjorde jag typ, om jag ska vara ärlig. Men nu är jag glad. Det ska bli jättekul att träffa Lisa, jag träffar hon på jättelänge. Och ja, men det är så mycket catch up to do. Och min syster Fanny, hon är ju älskad jämt, så... Och jag vet inte om vi ska ut, alltså... Jag vet inte riktigt vad jag tycker om kroglivet längre. Det känns inte som att det är något för mig. Liksom, what you do here, känner jag när jag är där. Bara, ja, hög musik som fan. Och så är det så jävla sent på kvällen. Ni vet, jag är riktigt så här morgonmänniska. Inte så bra på kvällshäng. Och sen... Ja, men jag känner ju ingen. Ska jag, ja, kom dit. Bara, ja, kom runt. Bara, men gå till baren då. Komma till baren. Bara, ja, drick sin drink. Så bara, ja, nu då. Köpa en till. Så bara, gud, mår dåligt. Får hem. Nej, men typ... Nej, men jag gillar inte kroglivet, i alla fall inte i den här stan. Men det blir bara kul att bara prata lite grann, dricka lite grann och bara, åh, cozy evening. Men jag har lite panik för att jag måste upp skittidigt imorgon för att det ska komma en och kolla. Jag ska sälja den där soffan. Och hon kom klockan 10. Så, ja. Oj, trött. Undrar hur det går att fissa, alltså. Märkte att jag inte har något att prata om. Jag borde höja volymen, va? Ska jag ringa Fansan nu och höra, eller jag vet inte, jag behöver inte ringa henne när jag vet bara hon kör bil, då kan det hända grejer. Så jag får helt enkelt bara sitta här och vänta. Det blir nog bra. Min nya favoritsider. Den finns verkligen på Systembolaget och den heter Banana. Den smakar banan och päron. Nu har min gäst kommit. Hejsan. För filmade när jag var här själv. Jaha. På festen. Hur känns det? Ja, det känns bra. Suger jag på vin. Var det gott? Sådär. Oj. Oj, vart det too much nu? Jag får köpa den här liksom musikstrån. Oj. And boy, that you can be about the devil. Jag var så naiv. Jag kunde jag vara.
liv. Såra mig, jag kunde såra dig, jag kunde jag vara så naiv. Hejsan. Oj, nu är jag verkligen trött i mina ögon. Men ja, jag har verkligen haft en rolig kväll med Fanny och Lisa. Verkligen kul. Jag kände bara att jag var bara glad hela kvällen. Eller ja, det lät som att det var jättelänge. Gud, jag kan inte hålla upp ögonen. Jag dissade klubben. Jag kände bara att de klarade sig bättre utan mig där. Jag är inte så på klubben. Inte du heller, älskling. Nej. Chilla hellre kanten. Vi chillar hellre på kanten av sängen. Och nu ska vi sova. Och det är första gången vi sover i samma tid. Mm, det stämmer bra. Hur känns det? Är du nervös? Kan vi inte byta sida? Nej, du vill alltid det. Nu har vi på den bestämda sidan så blir det bättre. Godnatt! Och hej då! Och vi saknar Theo.